Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här har Annika inte gjort det vettiga. Utan hon har tagit de pengar som de hade. Och försökt liksom uppföra ett lite fint hus för de pengarna. Och alltså hon borde ju ha sålt liksom, till exempel stereon och så här. Men hon tyckte inte att man kan göra det. Eller hon ville inte sälja den. Hon tyckte att jag behöver den. Jag behöver sälja den. Jag vill inte. Så att hon har ställt deras saker här. Här har de inte en dörr. Men hon har lagt dörrmattan här i alla fall. Och här finns det ett litet utedass. Och här har hon ett litet kontor eller vad man ska säga. Så att hon tycker att det är fruktansvärt välordnat. Den här pottan är ju inte så välordnad, kan jag känna. Vi ställer den så här. Så, nu har den välordnad. Men hon har funderat på hur hon ska göra med pengar och så här. Och hon har en plan. Men först så måste hon gå och lägga sig. Och sen är hon jätteskitig, men de har ingen dusch eller någonting. Så det får lösa sig. Till exempel på gymmet eller någonting. Men vi gör så här att vi har lite snufs som jag tydligen kallar det. Milena. Nej, de kan inte bara gå och lägga sig. Hallå. Kolla på Nicole. Hon är ju typ så här jättetrött. Eller vad hon är. Ta check toddler. Så de måste ju. Jaha, hon kanske sköter det själv. Duktig liten Nicole. De har alltså inget tak här. För det går inte att sätta tak. Jag försökte. Men det går inte att sätta tak om man inte har stängt rummet. Så De har vindskydd i alla fall. Ja, det här gick inte så bra. En annan grej, det är att jag har ändrat på Annika. Jag har gjort ett eget alcoholic trait. Jag vet inte hur bra det fungerar. Jag hade lite problem med verktyget som man använder för att göra egenskaper. Så frågan är hur bra det funkar. Men fördelen är att man får så här whims av det. Så därför har jag använt det. Men jag kunde inte göra så här. Det normala, eller det som Annika hade förut, då blev hon så här, när hon skulle ha varit fine så blev hon ledsen. Men istället så har hon alltid en buff som är plus ett på sad, vilket borde göra ungefär samma sak. Men sen har jag också, jaha, Liland, vad sysslar du med då? Sätter du Nicole där? Jaha. Alltså det blir lite jobbigt. Ja, men om han ska hålla på och sköta om Nicole, då får han väl göra det då? Hon bara sova eller? Alltså det blir så lite jobbigt när man har två föräldrar som båda vill bry sig om barnet. Att de bara flyttar på henne fram och tillbaka. Ja, men hon är helt uppenbart trött. Ja, gå och lägg henne. Bra. Ja! Ja, vad sa jag? Hon lägger Nicole här i den fantastiska sängen som de tog med sig. Vad rädd jag vart! Ja, sådär. Nu ligger Nicole och sover. Det är jättebra. Och Annika, ja men varför ska man hålla på och vänslas först? Man kan ju bara köra. Och det tänker jag så här att Annika vill att hon och Lilan ska få en bra start här. I det nya huset. Kommer ni ihåg när jag inte ville kalla Meiras hus för ett hus? Det hade i alla fall väggar runt om. Men man kan ju kika in det här, det är jättebra när man spelar. Åh, oh, Annika är obekväm, hon är hungrig också. Det är förskräckligt. Just det, undrar om hon har, nej hon har inga sådana här poäng. Och så har hon en önskan om att få 20 vänner som det verkar väldigt svårt att nå upp till. Ja, vi får väl se. Nu kommer ju Annika och Lilan sova här ett tag i alla fall. Hon har satt upp alla de här fina bilderna som hon tog för att det ska kännas som deras hus. Och eftersom det aldrig regnar så är det okej. Okay. Alltså, kommer det väder snart eller? Jag menar pets, ja jättekul, men jag vill ha regn. Är det bara jag som är så här att det måste regna och det måste vara snö? Det känns liksom inte, det känns inte alls realistiskt när det inte finns något väder. Liksom, det här går ju jättebra, de kan ju sova utomhus eftersom det regnar ju aldrig. Men tänk om det regnade och allting blev jätteblött, då skulle inte det här vara lika okej. Okay. Notification wall is full, det skiter jag i. Nej, ja, då tryckte inte jag på Lilan där, men det kanske går bra ändå. Vem vet? Men om default är att de går till jobbet, eller? Det verkar det vara. Han går till jobbet. Tröttsamma Lilan. Hej då! Och så kommer ju naturligtvis Annika vara kissnödig igen. Annika vet ju att säkert inte har det. Jag är smutsig och det är förskräckligt. Så hon kommer att åka iväg alldeles strax och ta med sin Nicole eftersom, ja, vad ska man annars göra med barnet? Ja.
Så här är det ju att Annika är med i Mayhem och där är det Bessie som är ledare. Och Annika känner så här, hallå, vi behöver pengar och jag tänker inte göra så att jag sparar ihop pengar. Alltså, de har 60 miljoner nu, de har inte råd att äta, de har ingen kyl. De kan inte åka iväg och handla mat, de har den här köttbullen. Annika är ju jätteung, hon borde ju äta upp den köttbullen först. Vi äter den, men sen så tänker Annika åka till Bessie. Ja, det kan jag. Nicole är tydligen ledsen. Hon, alltså, stackars Nicole. Men Annika gör så gott hon kan här. Vilket inte är så bra. Hon äter en rutten köttbulle medan Nicole gråter. Ja, det är ju... Det är för jävligt. Men vad ska man göra? Ät den här fort, Annika. För att utan pengar så är det inte så mycket hon kan göra. Hon kan inte ge ungen mat ens en gång. Eller kan man ge? Nej. Give food går inte ens. Ja, för att den är occupied. Men det går att ge mat utan att ha en kyl. Ja, det är bra att veta. Tror inte det nu. Jag hoppas hon inte är hungrig. För att Annika tycker att det här är brådskande. Vi måste fixa det här. Här bor Bessie. Och hon har uppgraderat sitt hus rätt så rejält. Med Nicole. För att egentligen så är det ju... Vad heter det? Egentligen så kan man ju skicka ungen till daycare. Och så drar de inga pengar. Men jag tycker att det är fusk. Man måste betala för sånt. Så det är antingen att man hyr en sån här barnskötare eller så tar man med sig barnet. Vilket Annika skötte alldeles på eget bevåg förra avsnittet. Så då är det väl så. Ja, titta. Tiana kramar lilla Nicole. Vad gulligt. Säg hej till henne. Flirty introduction. Ja, cheerful. Och sen får hon knacka på dörren och hoppas att Bessie är hemma. Oj, vad konstig den här bilen såg ut. Ja. Jag tycker, när kommer det bilar också? Det kan jag undra. Alla är smutsiga. Det är förskräckligt. Stackars lilla Nicole. Och här står hon och snackar. Oj. Oj, har du barn? Vänta lite. Vad är med hennes öron? Kolla. Hon har ju spetsiga öron. Vad konstigt. Varför då? Ja, nu är det så tydligen. Jag vet inte om ni kommer ihåg hur det här huset såg ut innan. Eller ja, det är inte det här huset. Det här är ju ett helt nytt hus. Bessie har ju rivit det gamla huset och byggt ett nytt. Här har vi Damon. Damien heter han. Så var det. Cheerful introduction. För det var så länge sedan de såg så de kommer typ inte ihåg varandra. Herregud, för det har faktiskt inte varit någon gruppträff på jättelänge. De vill brohug någon. Och så vill de alltid läsa vampyrböcker. Jag vet inte, jag tycker det är lite excessivt. Jag tankade det här huset alldeles nyss från galleriet och det var väldigt fint tycker jag. Kan jag kolla? Nej, det kan jag inte. Jo, det kan jag. My library här. Modern Family Home by Skyvolt 94. Jag tycker det var väldigt fint. Så det passade på den här tomten. Så om ni vill ha den. Så ser den ut så. Men här. Oh my god. Vad hon var gravid. Ask to feel baby. Ja, nej, det kanske är lite pang på att göra det helt plötsligt. Ja, hon vill också bada. Alla vill bada tydligen. Hej, hej. Här har de ett möte inne på toaletten. Nej, det går inte. Kan ni så här, sit and chat here, tack. Ni får sitta och prata nere i köket eller ja, vid det där bordet som jag hittade. Det går ju inte att de bara sätter igång. Hon kan ju inte fråga om pengar på toaletten. Hon tar reda på att Bessie hatar barn. Så det blir ju synd om den här ungen som verkar vara i hennes lilla mage. Men Annika tänker så här, även fast hon gick med i Mayhem liksom mot sin vilja, om man säger. Så tänker hon så här att vi ställer väl ändå upp för varandra, gör vi. Och Tiana har ju, nej. Det här är inte Tiana, det här är Bessie. Bessie har ju det väldigt gott ställt nu på grund av allting som de har stulit och så här. Nu har ju inte Annika varit på ett gruppmöte på väldigt länge, men i alla fall. Så Annika undrar så här, skulle jag kunna få låna lite pengar? Kan det vara okej? Okay? Behöver du pengar? Åh nej, vad dåligt. Och sen också att hon är gravid och tyckte hon ju inte var så kul. Försök komma på hennes goda sida lite, för hon är ju... Hon har ju inte så bra relation med den här kvinnan. Sen kan vi fråga efter ett stort lån. Och då tänker jag så här att det måste vi betala tillbaka. Annars känner det dåliga saker. Och sen så kanske vi lånar lite mer också. Jag vet inte om jag vill använda den här funktionen ens. Faktiskt. Gör inte det. Vi gör så här. Att I have a plan. Oj.
Det gick visst inte så bra. Kom till mig, Antbritt. Men så här är det, de behöver faktiskt inte gilla varandra för att Bessie ska gå ut med på det här. För att hon, vilken bra bild. Alltså seriöst. Hon ser så här pengautlåning som en, någonting som hon kan tjäna pengar på. För att givetvis är det ränta. Så frågan är ju bara hur mycket ränta det är på det här lånet som hon kommer få. Okej, ge lite parenting tips. Visst, varför inte? Men om hon får låna badkaret så hon kan åka hem och bygga ett hus när hon är ren. Men så Bessie säger att ja visst får du låna pengar. Och sen så, min vana trogen, så då dokumenterar man det på ett foto av personen man lån Bessie. Och då är det så här att Bessie lånar inte ut små pengar. Hon lånar ut 50 000 till någon ränta. Jag tror att 10% ränta per dag är ganska saftigt. Så, men det gör hon i alla fall. Sen så får vi se hur vi gör med återbetalningar egentligen. Men jag tror att det finns en regel mot att betala tillbaka för mycket för snabbt. För att då tjänar hon inte pengar liksom. Så hon lånar ut pengar. Och Annika fick 50 000. Så där har hon jättemycket. Annika tyckte så här, hallå, det räcker ju med kanske 20 000. Men så gör vi inte i den här maffian. Vad gör de för någonting? Jag tänker, give Nicole bubble bath. Och så ser ju ledsen ut. Var är Nicole ens? Hej då. Först får de ta hand om det här. Oj, nu blev hon arg. Men sluta prata med henne nu. Nicole is freaking really hungry. Ja. Usch då. Här finns väl säkert ingen mat heller. Så, ta fram lite mat. Så här gör man. Jag vet hur man gör. Här har vi en macka, den ska inte Annika äta. Ställ ifrån den där nu. Så. Sen ger vi den till Nicole så här, så får hon äta den hit. Ja, var fick du den där ifrån? Hon har mjölk. Någon har gett henne mjölk. Det var väl snällt av någon. Här står hon vid skohyllan och äter mjölk. Ja. Annika tänker i alla fall titta på sitt barn. Det är bra. Men då medan Nicole äter så kan du ju liksom snika ett bad, klomprin. Nej. Sen kan vi gå hem och bygga ett jättefint hus. Jag tänker så här att Annika är lite oansvarig i och med att hon är alkoholist. Så hon tänker inte så mycket på att ja, att det här kanske inte är så bra idé att låna pengar av Bessie. Nu måste vi komma ihåg så här varje dag att lägga på 10% också. Så det blir ju rätt mycket pengar till slut. Som ska betala tillbaka. Vilket konstigt bad du tar, Annika. Hallå. Nicole äter sin smörgås i alla fall här i det fantastiska fina huset. Alltså det är väldigt fint. Jag tycker Annika ska bo här. Men så, this is inappropriate. Please stop. Jag har ju blivit lite renare nu i alla fall. Så det får väl duga då, kan vi väl säga. Har Nicole ätit upp den där? För jag tänker inte åka förrän hon har ätit upp hela. I och för sig, nu har jag inte dåligt med pengar längre, men ändå. Alltså det är inte våra pengar så vi kanske borde spara på dem. Men när ska Annika jobba egentligen? Vänta, hon jobbar nu. Hon ska skriva skämt en timme. Och så måste hon bli bra på fiol också. Så hon behöver både en dator... Oj. Hoppsa. Hon behöver både en dator och en fiol. Så det får hon väl fixa när hon kommer hem. Alla de här tre är ju syskon. Tiana är ju adopterad. Det ser man på öronen. Nu är Nicole färdig. Då kan vi... åka hem. Just det, sen har jag ju tankat hem en annan mod också som gör så här att om man är ledsen, då kommer man vara ledsen länge. Så att nu är Annika tydligen ledsen. För att hon är inte så glad, helt enkelt. Men man blir alltid lite glad av att ha en bebis i magen. Ja, så att om det hade varit det normala alkoholism-traitet så hade hon varit glad, men nu är hon ledsen istället. Jag vet inte om det är bättre eller sämre. Det kanske är bättre, vem vet. Jag tror att Annika tycker att hon har ordnat väldigt fint här nu för familjen. Hon har skaffat så att de har tillgångar så att de kan bygga sig ett ordentligt hus, för det behöver man för att lyckas. Så nu tänker hon använda de pengarna till att bygga ett mycket fint hus och köpa lite grejer. Sen tror jag det här lånet gör så här att varje dag så ökas det 10% på, och sen så får man alltså direkt vid tolvslaget. Och sen så om man ska betala tillbaka så måste man nog åka till Bessie och ge henne pengar, tror jag. Så, men let's build. För det här kommer bli jättefint, ser du. Ja, det första man måste göra, det är ju att bygga rum. Jag försökte en halvväg, eller en snedväg där, men det vart inte bra. Här får Nicole bo, tänkte jag. För hon måste göra ett eget rum. Det tycker jag är viktigt. Ja, eller egentligen inte viktigt.
Men Annika tycker att barn förtjänar ett eget rum. Hon hade ju alltid ett eget rum när hon växte upp, även fast hon bodde hos olika fosterfamiljer och sådär. Så att det är klart att hon tycker att hennes dotter också måste ha det. Det är liksom så här grund- eller minikravet på något sätt, eller vad man ska säga. Ja, det blir lite olika... Eller det blir en lite märklig planlösning här. Jag gjorde det som ett rum lite längst bort, fast det är ingen dörr dit. Så det är lite intressant med en korridor och så här. Men sen så kommer det en bebis till som inte vet någonting om ännu. Och hen måste ju ha ett rum också. Just, ser ni hur mycket olika barngrejer som jag tankade? Jag ska försöka länka i beskrivningen vart de kommer ifrån. För det var från Sims Resources. Jag hittade en person som har gjort jättemycket bygggrejer. Och bland annat barnrumsgrejer. Och det, jag blev så här jätteglad. Det var så mycket fina saker. Vänta, när växer Nicole upp egentligen? Ja, det är lång tid kvar, ja. Och det betyder att vi kommer ju behöva kunna ta hand om... Men varför är det så här för? Var tog allting vägen? Vi kommer behöva ta hand om både Nicole och den nya bebisen samtidigt som toddler. Så att, vänta, om vi gör så här. Så jag vet inte riktigt om det här kommer funka. Men vi får se. Och så har vi en till sån här. Jag vet inte om man kommer fram hit nämligen. Går det? Jag vet inte om man kan gå in här. Eller kommer det bli så här stökigt? Vi provar så här. Vi får väl se om det går eller inte. Så där. Ska de ha en pool? Vi måste ha en dörr. Ja, jag satt i en sån där barnrumsdörr på Nicoles rum. Och jag tyckte att den nya bebisen måste ju få en matchande dörr. Men de kan ju inte ha samma artwork eller vad man ska säga på dörren. För det skulle ju inte verka vettigt eller realistiskt. Sen kom jag ihåg att man måste ha ett kök i ett normalt hem. Så jag byggde ett. Och jag älskar såna här öar. Egentligen skulle den vara in mot resten av liksom det vardagsrumsaktiga som är där, men nu blir det så här. För jag älskar när man kan stå och laga mat och fortfarande liksom vara med i rummet bland de som inte lagar mat, så att det blir så här socialt och ja, alla måste inte tränga sig i köket för att man ska, att det ska kännas som att man inte står där helt ensam. Ja, jag är i alla fall kär i sådana lösningar. Och är det Annika eller är det Annika? Hon måste ju ha en bar. Jag tänkte så här, den bygger vi in lite snyggt här och så sätter vi såna här bänkar där så blir det matchande och snyggt. Men det blir lite trångt där. Kommer man förbi? De här stolarna är också tankade. Jag tror att det är samma person som har gjort dem. Hon har gjort så himla mycket. Alltså, jag är så glad att jag hittade henne. Hon har gjort så mycket fint. Sen velade jag fram och tillbaka. Ska man ta den dyraste spisen? För det står på den att den är unbreakable. Men jag tror att det bara betyder att den inte går sönder, du vet, av sig själv. Men i min erfarenhet så går spisar sönder för att folk som inte kan laga mat på dem. Och de börjar brinna. Alltså inte på riktigt då, men i Sims. Tänk om det var så på riktigt, jag kan inte laga mat så, men jag försöker lite här och så bara börjar det brinna hela spisen. Ingen skulle ju lära sig laga mat. Någonsin. Alltså jag vet inte var det var, men det här stora konstiga rummet som liksom får sig jättekonstig form. Jag hade jättesvårt att få spelet att förstå att det här är ett rum och du ska behandla det som ett rum och ingenting annat. Så jag höll på och byggde bäggar. Alltså, jag höll på att bli tokig, rent ut sagt. Men det löste sig till slut, som det kommer att se. Ja, just det. Där gjorde jag en liten utbuktning av väggen bara för att det skulle se snyggt ut från utsidan. Alltså, har ni kollat på vissa byggnader som man tankar hem så kanske ni har sett att de är jättemycket så här... ja, väggar och sånt som bara är till för att det ska se snyggt ut och så. Och sen kunde inte jag placera ut ett halvtak där eftersom rummet under till inte var ett rum. Så jag gjorde så här. Ja, man kan ju säga att alla ser bra ut om de som inte fungerar. Ja, när jag växte upp så sa de att alla ser bra ut om de dåliga. Men
ibland så är dåliga sätt också bra, bara de fungerar. För det här tycker jag var ett dåligt sätt, för det var skitjobbigt ju. Jag var tvungen att så här, hålla på och ta bort massa väggar där uppe och sånt. Men det fungerade. Jag fick dit mitt lilla halvtak, eller snedtak där. Jag såg en video om, som var lite så här små spekulativ, om att vi kommer få 8-kantiga tak i Sims katter och hundar. Men det går ju att göra 8-kantiga tak som det är nu, fast man måste krångla en hel massa med sådana där tak som vi satte ut nu och sätta upp flera stycken ovanpå varandra. Så det går, men det är drygt. Så det här gör jag jätteofta, by the way. Jag letar efter ett fönster, så hittar jag ett fönster som är så här acceptabelt nära det fönstret, så tar jag det och så sätter jag det överallt. Egentligen så letar jag efter sådana där helfönster som finns på spaet, alltså som bara är stora rutor så, här, så att man nästan känner att man är utomhus. Men jag vet inte, jag tyckte att de här med sprays på, de blev, gjorde en väldigt så här hemtrevlig känsla istället. Inte så här hårt som så här modern homes har. Så att, ja, jag tycker det har varit ganska bra i alla fall. Här försökte jag flytta på Nicoles rum för att få plats med ett badkar eller en dusch inne på toan. Så kom jag på att det fanns faktiskt plats här borta i hörnet av Annika och Lilans sovrum. Så jag tänkte att jag tar det istället. När man börjar med jättemycket pengar så är det ju lätt hänt att man köper det dyraste av allting, för man vill ju ha så bra grejer som möjligt. Eller att man tar precis det som man tycker är fint och så här. Men även fast man börjar med 50 000 simoleons så kommer man till en punkt när pengarna börjar ta slut lite grann. Och så därför satte jag inte ut det dyraste badkaret till exempel, för att pengarna tog slut. Och så här drygt var det att sätta ut golv när rummet inte var ett rum. Det var typ superdrygt. Så det var här jag kom på den briljanta lösningen att göra delrum. Och dela upp det så här och sen ta bort väggarna som skilde delarna åt. Så att, ja, då kommer det bli olika rum, men det kommer inte synas för det är inga väggar emellan. Och då kan man bara hålla in skift och sätta ut golvet. Hurra, vad bra jag lyckades. Det var skönt. Ja, och jag satte ut typ det billigaste trägolvet där ute för att spara pengar återigen. De här golven i barnens rum har jag tankat någonstans ifrån. Minns inte, jag tror att det var Mod The Sims kanske. Men de är i alla fall väldigt färgglada. Jag borde göra en recall på dem och göra lite mindre färgglada också, för jag tycker jättemycket om strukturen på dem. Sen, vad ska man ha för färg på huset? Den här kanske. Jag tänkte så här rött hus med vita knutar först, men det kändes bara inte Annika, plus att det passade inte in i grannskapet. Så då tänkte jag ta trä. Och vitt fick det nog bli, tror jag, för att den gråa kändes lite dassig. Så den tog in det. Sen så tänkte jag att Annika är ju lite, ja, hon är ju lite modern av sig. Så jag försöker köra rätt mycket vitt. Jag vet inte om det är modernt, men för mig känns vitt lite modernt så. Och just det, den där tapeten. Visst är den fin? Alltså jag tänkte att den var lite barnslig, så jag tänkte att jag sätter den i ett barnrum. Den där fina björktapeten gillar jag jättemycket, men jag fick inte till det. Det var lite för stökigt, så jag tog den där istället. Sen så tycker jag att det är jättefint att ha stengolv i badrummen. För det känns här lite rustikt och så här, men ändå väldigt tåligt och vattenbeständigt. Vad heter det? Vattentåligt? Jag har redan sagt tåligt i den meningen, jag vill inte säga det igen. Men i alla fall, bäst att sätta ut lite lampor här. Det måste man ha. Vad ska man ha för lampa? Jo, den här, för Annika är lite så modern av sig och den är ju väldigt modern. Jag förstår inte de där lamporna alls, utom att de ser lite stylish ut. Men vad har man en lampskärm till om den inte skärmar
för lampa, alltså de där lamporna, de bara stör mitt logiska sinne. Jag bara, det är ju meningen att man ska ha en lampskärm som skärmar av ljuset. Det gör inte den där. Jättestörd blir jag. Alltså den här ljusslingegrejen som kommer barnrumsprylar. Jag försöker verkligen använda den. Men den passar aldrig. Jag menar, Nicole är alldeles för liten för att ha vänner i den där åldern. Så det går inte. Tänk om man kunde byta ut bilderna på den. Det skulle ju vara alldeles jättemega perfekt. Det tycker jag att de ska fixa. Ja, men så. Det fanns... Jag köpte inga gardiner nu. Men pengarna började liksom ta slut, om man säger. Så, oj, nu fuskade jag. Nu såg jag att Nicole ville saker där. Oh, men hon kommer inte ha råd att köpa gardiner, för jag kommer köpa en dator. Det var det jag skulle göra. Det glömde jag bort. Vad tokigt. En sån här har hon råd med. Ska vi se. Finns det inte laptops nu för tiden? Det kanske inte gör det. Det var ju annars väldigt trevligt. Åh, oh, gud vad ful den var. Vilken ful dator! Jag vill ha en sån där. Den kostade för mycket. Så där, nu har ju pengarna nästan tagit slut. Så Annika kommer ju inte kunna göra jättestora tillbakabetalningar. Men vi är tvungna att skaffa ett rum här till den nya lilla bebisen. Och jag tyckte det här... alltså det ska väl vara creepy egentligen, den här tapeten. Men jag tyckte den var så fin. Och sen så kanske ni märker att jag gillar så här folieeffekter som... Så att det blänker på väggarna. Jag tycker det är superfint. Det här golvet är från... det är inte från, men det är en som har gjort. Det är lite pixlerat nu. Men det är bara för att det är samma färg som är i gothhuset i Sims 1. Kanske Sims 2 också. Nej, ja. Det är från tidigare Sims-versioner som någon har gjort. Och jag tyckte det passade väldigt fint med färgen här. Jag ser nu att jag tycker det skär sig lite, men det är grönt, så då matchar det. Okej. Okay. Så nu kan jag Annika ta och kolla Nicole här. Jag höll på att glömma att göra ett badrum. Alltså vi har ju ett badrum här. Men jag hade ju inget badkar. Här är det lite tomt, här tänkte jag att de kunde ha en garderob eller sådär. Sen kanske. Jag vet inte om de kom fram där. Men, nähä. Gick det inget bra, Annika? Oj, ja, gå och ät istället du. Gör det. Inte behöver du bada Nicole, jag tycker du ska göra det. Så, struntar jag ett. Jag är lite ambivalent. Jag börjar med en sak, gör någonting annat så här. Hon vill fortfarande köra en bro-hug på någon. Så för att göra det så tar vi väl... Oj, finns det inga... Det finns inga andra bros. Alltså, är det så här illa som jag tror att det är? Men det är inte där jag ska trycka. Här. Man måste vara bro och minst teen. Om vi tar bort det här kriteriet då, går det bra att bjuda in någon annan då? Jaha, nu plötsligt. Det var konstigt. Undrar varför det heter bro girls ifall man kan ha killar med. Jag tror att så här, det är liksom inte meningen att man ska ha den här klubben för att ragga. Och jag har lärt mig att det finns faktiskt här så att man kan välja... Jag vet inte om det är på grund av att jag har... någon mod installerad. Jag har ju så många moddar så jag håller inte ens ordning på dem. Det här finns mail. Då måste det finnas female också. Hallå, female. Så då kan det bara vara tjejer här. Oj. Okej, okay. Ja men det är bra. Du är grön, du får inte vara med. Alltså jag är lite så här, jag tycker inte folk ska vara gröna. Alltså det är inget rasistiskt så. Det är bara det att jag tycker att det är realistiskt. Här vet jag inte riktigt vad man ska göra. Men man kanske kan ha, jag vet inte, någonting här. Vad tycker ni man ska ha här? Jag gjorde bara en utbuckning där för att det skulle vara snyggt med taket här från framsidan. Liksom så här. Så att det inte blev så här. Ja, jag vet inte om det tillförde så mycket, men nu är det så i alla fall. Oj, hoppsan. Här fanns det tydligen en källare. Ska det göra det? Var det det? Jaha. Jag har skapat en källare. Det var inte meningen. Kan jag ta bort den? Det måste ju kunna göra. Nej. Bort. Ha! Nu fick vi ju massor med pengar. Då kan vi köpa en bättre dator. Jag hoppas jag inte förstörde huset nu. Nej, huset ser intakt ut. Det var så här, jag lyckas göra en källare utan att det var meningen. Eller så är vi faktiskt alltså, lite... Oj, vad tryckte jag nu då? Vi kan ju vara lite sparsamma ändå. Det här badrummet har varit lite mörkt. Jag glömde sätta lampor i badrummen. Det måste vi ha. Jag glömmer alltid, alltså
Jag tycker att jag är färdig. Sen kommer jag på så här, ja just det, man ska ha lampor. De här var fina. Sätter en sån. Den lyste upp fint. Så. Very nice. Nu lyser det överallt. Och det ska du ju inte göra så här. För att jag hörde att om man har autolights på istället för att ha alla lampor tända hela tiden så går det åt mindre ström och då kommer man få lägre räkningar kanske. Vi får se om den här matplatsen fungerar. Tomten tar ju slut här så jag kan inte utöka den åt det hållet. Ja, vad gör man? Nu ska Annika äta en macka i alla fall. Nicole är jätteglad nu. Tjoho! Det var väl bra. Just det, så skulle vi stay here. Ja. Yeah. Annika bjuder in lite folk. Oj, vem är du? Invite in. Det kom en människa som inte har något hår. Jag måste fixa alla människor utan hår. Men han, vissa av dem kanske är flintskallig. Ja, det har varit ett väldigt fint hus. Så går det när man lånar 50 000 till Moleon så kan bygga ett hus. Lilan drar hem lite pengar till familjen också. Det är bra. Så kan du... Var han en bro? Det här var en bro i alla fall. Brohög. Det här med att låna pengar i spelet. Alltså, jag tycker inte vi gör det nu. Jag tycker det är fusk. Är hon också på chocka? Eller hon bara chock? Vem vet? Jag har lite kaffe. Det är trevligt. Lilan är tydligen skitsur. Han känner nog att vad i hela... Annika, vad har du gjort? Liksom... Revoke apartment key. Alltså om jag gör det försvinner det här valet sen då. Nej, men gör inte det. Det är taskigt. Man var ju fin baby istället. Så här. Annika känner sig ganska nöjd med sina val så där, men hon är ju ledsen på grund av att hon är deprimerad på grund av att hon bara är alkoholist hela tiden. Någon dag så ska vi köpa gardiner, men idag orkade inte Annika köpa gardiner. Hon tyckte inte att det var jobbigt, eller hon tyckte det var jobbigt snarare. Nu vill hon köpa ett hot tub, vad heter det, sån här bubble pool. Jag vet inte alltså, jag skulle kunna stå här. Nej, som sagt, jag vet inte om det är smart Annika. Men det vill hon, jaha. Har vi råd med det? Jag måste kolla. Jag har tryckt in caps lock. Det kan inte vara det jag. Vi har råd med det. De kostar inte så mycket. Vi ska ha sånt här fint. Fint. Den här matchar baren där inne. Så egentligen, om vi köper den där så måste vi egentligen sätta upp en staket här. Men nu orkar jag inte göra det. Nu är det så här. Det får komma senare. Jag undrar hur det kommer gå för Annika här, ja. Hon bara skuldsätter sig över öronen. Nu vill hon cloud gaze. Ja, ja. Gå och bry dig om din make, hallå. Här står Liland, håller Nicole och bara, vad är det frågan om? Och nu för att inte den här delen ska bli allt för lång så tror jag att det är dags att avsluta snart. Och det är bara för att jag ska få mindre att redigera så att jag kan hålla, alltså förra avsnittet blev ju jättelångt. Vadå, kan hon inte gå och prata med Liland medan hon dricker kaffe? Jo, det kan hon. Vad bra. Hej Liland. Vad tycker du om det här? Han bara, alltså du kunde ju ha frågat först. Seriöst. Du har bara gått och lånat hur mycket pengar som helst och visserligen byggt ett fint hus, om jag får säga det själv, men liksom, vi hade kunnat klara oss på mindre. Hon bara, ja men vi måste ju ha, och vi förtjänar faktiskt att ha det fint nu. Så att, det här kommer bli bra ska du se. Vill du känna på bebisen? Det vill han. Så här, Nicole är glad, Liland tänker, ja, här kommer bebisen i alla fall. Och vi har en fin familj ändå. Och vi har det här fina huset, även fast det var lite knasigt att skaffa det på det här sättet som Annika har gjort. Så i ett fint område, här finns det ju ett spa på andra sidan gatan. Det är ju trevligt. Så får ni ha det så bra till nästa gång. Hejdå!